avec Israël, FIFA. Dagens lucka. En flaska var det. Och det får ju mig att tänka på hur mycket sprit folk dricker under julen. Vad är meningen med det? Vakna upp med en fet jävla huvudvärk liksom. Jag måste dricka öl och skit i maten och sånt. Och sen nyårsafton när det har gått så långt. Då ska de ju dricka alltså det tredubbla de redan har gjort under en vecka. Och sen är de skit och första januari börjar året med den fetaste huvudvärken de bara kan få. Och sen ska man beställa pizza liksom. Vad fan. Tänk dig vakna nykter, glad. Man bara klickar igång konsolen. Sätter man sig gamer liksom. Har man ett ont i huvudet. Nej fan. Spola kröken i år säger jag. Det tänker jag göra igen. Ses imorgon igen för något nytt att gnälla över.